Då ska vi se. Det här med dubbelviktfåll hade jag tänkt att vi skulle fixa lite med. Jag brukar stryka min dubbelvikta fåll för att det är så mycket lättare att få det rakt och snyggt då. Framförallt när vi jobbar i vävt bomullstyg. Det finns lite olika redskap att mäta med. Det finns, och de heter lite olika. Den här, den heter fiffikus. Den här heter sömometer kallar man den. Den här kallar man mittalisa. Papperslinjal kanske. Jag själv gör de här utav flingpaket. De har samma egenskap de här. Och, men de är lite sådär. Använder du den här i plast? Var det noga att inte stryka på den. Använder du den här i aluminium? Så vet du ju när man stryker på aluminium så blir det ruggigt varmt. Den här i papper, den har jag gjort bara för att det gör ingenting om man stryker på den. För att det händer liksom inte så mycket mer än att den blir lite varm och sen kallar den igen. Nu ska vi se. Här ska vi ha vår dubbelvikta fåll. Här, efter hela kanten. Och vår dubbelvikta fåll ska bli 1 + 2 cm. Och det innebär att man börjar med att vika in 1 cm. Då brukar jag mäta det här. Ska vi se om jag kan stryka den på rätt sida. Ja. Så. Strykjärnet har jag startat och så har jag ställt det på 3 prickar här. Eftersom att vi stryker i bomullstyg så ska det vara 3 prickar. Och så har jag sett till att det är vatten i och att ångan är igång. Så här ska vi se, 1 cm. Mäter jag 1 cm. Ställer jag dit strykjärnet. Fortsätter jag en bit bort så här och mäter. Och var inte för nära här nu för ni ser att det puffar och ångar. Då kan man bredda fingrarna. Vi flyttar lite längre bort, så. Och så tar jag nästa steg, 1 cm. Och så stryker jag. 1 cm. Och så stryker jag. Då har vi vikt in 1 cm hela vägen. Och ni ser att nu är den rak och snygg och vad snabbt det gick. Sen ska vi göra en dubbelvikt fåll. Och jag har skrivit er instruktion på när ni gör det här att ni ska ha 1 + 2 cm. Det betyder att man viker in 1 cm först. Och sen viker man in 2 cm. Då mäter jag min tvåa. Ställer dit strykjärne. Mäter nästa tvåa en bit bort. Och så kör jag strykjärnet vidare. Måste jag flytta mig lite så att jag inte hamnar mitt i stativet. Mäter en tvåa och stryker vidare hela vägen bort. Så. Snyggt och fint och färdigt ser ni. Sen tar ni knappnålar. Knappnålar är ju den här nålen med ett litet huvud på. Och man sticker alltid ner nålen där man vill ha mest precision. Och jag vill ju att ni ska sy här på kanten. Det ska bli rakt och snyggt för att den här fållen ska sitta fast. Syr ni här uppe, då kommer den att kunna vika ut sig och då blir det fel. Så därför sticker vi ner nålen där sömmen ska vara, där sticker vi ner nålen. För det är där jag vill veta att det blir exakt. Det räcker faktiskt att ni har 3 nålar så här på den här sträckan. För det här tyget är så pass stadigt och lätt för er att sy. Så gör ni samma sak på andra sidan sen. Båda kortsidorna står i instruktionen. Lycka till!